Ja, nej. Slut jobbat. Nu är det dags att spela lite. Jag ska få träjävel. Ja, här står jag och jobbar och spelar samtidigt med Samsungs nya C34791T. Detta är en 34-tums ultrawide-skärm med 21:9-formatet som utmärker sig genom att den använder Thunderbolt 3 som klarar av att både ge bild och ström samtidigt upp till 85 watt. Med andra ord så är den här laptopen här endast inkopplad med USB-C och vi laddar den samtidigt som vi får ljud och bild ifrån den. Så jag kan sitta och jobba med den, för den har även picture by picture. Så på vänstra delen av skärmen har jag laptopen och på högra så har jag studiodatorn. Så att jag snabbt kan alterera mellan att göra väldigt seriöst arbete och att spela Witcher. Och den här skärmen tänkte vi ta och gå igenom med er nu. Kika på portar, material, allt möjligt. Så häng med. Ja, och om vi börjar med det som brukar vara viktigast när man kikar på skärmar, alltså själva panelen, så har vi alltså här en 34-tummare med 21:9-förhållandet, kallas alltså ultrabred. Det är en VA-panel med 125% sRGB och 3440x1440 pixlar i upplösning. Panelen har även Quantum Dot, vilket ger den bättre färger. Dessutom så är den även fabrikskalibrerad. Varje exemplar kalibreras direkt ifrån fabrik och kommer levereras med dig med korrekta färger enligt Samsung. Och som ni såg så går det även att spela på skärmen. Den har 4 millisekunders responstid, 100 Hz i uppdateringsfrekvens och har FreeSync mellan 48 och 100 Hz. Under det så kickar ju LFC in. Vi har ju inte den till en renodlad gamingskärm, men det gör den absolut kapabel. Och det den här är tänkt för, det är ju tänkt för dig som vill ha en skärm som är bra på mycket. Så du kan alltså köra din laptop med en enda kabel och sedan bara swappa över till desktopen om du vill spela lite. Du väljer själv hur du vill använda den, men den är lite en jack of all trades. Ja, om vi fortsätter med det fysiska då. Det första man lägger märke till är att det är en välvd skärm. Den har en välvning om 1500R i alla fall. Passar väldigt bra när man har en ultrabred skärm. Framförallt på dataskärmar när man sitter mycket närmare än man gör vid till exempel en tv-apparat, så är det mycket mer naturligt att ha välvda skärmar. Jag personligen uppskattar det väldigt mycket på det här formatet och till och med bredare, till exempel 49-tummare. För då kommer det lite mer runt den snarare än att man bara ser en böj från håll. Och den här siffran 1500R, vad är det? Snabbt förklarat så är det att man tänker man har en cirkel. Och den här kröken, eller välvningen, är en del av den cirkeln. Då motsvarar den siffran, alltså 1500 är radien på hur stor den cirkeln är. Vi har en skärmguide där vi går igenom lite djupare på det, så är du intresserad av det kan vi rekommendera att kika in den. Vi kommer länka till den på YouTube-länken nedan. Och designen som helhet tycker jag väldigt mycket om. Den har silverfärgade kanter men är vit i övrigt. Även silverfärgad här nere på botten av stativet. Värt notera också att det är en så kallad flytande design. Alltså att stativet ligger här bak. Och så är det flytande här under då. Tanken med den här, för den har 2 stycken Thunderbolt. En är ju för laptop och den har 85 watts effekt. Medan det även finns en med 15 watt som är tänkt för din mobil. Då kan du ha att den kabeln löper ut här och så har du mobilen liggande här när du sitter och arbetar. Och alla primära anslutningskablar ligger bakom en lucka här på baksidan. Genom denna så trär man ut dem från ett hål och löper dem igenom själva stativet, så kommer de ut på baksidan. Så här framifrån så syns de inte överhuvudtaget, det är helt klint. Däremot USB-hubben sitter synligt på baksidan, upp till höger om man kollar rakt bakifrån. Och här så har vi 2 stycken USB och en 3,5. Dessa är lite svårare att routa genom stativet. Särskilt för att jag tror stativet bara är anpassat för mängden kablar som man har på den primära panelen. Så ytterligare kablar kommer antagligen inte få plats. Värt att tänka på. Och kikar vi här bakom panelen. Om vi börjar från vänster så har vi strömanslutningen. Vi har HDMI och här sitter just nu den inkluderade HDMI-kabeln. Vi har även en DP-kabel, den ingår inte. Men däremot 85-wattaren här USB-C, där ingår kabel. Och det är genom denna då vi kommer ansluta vår laptop. Och den ger då 85 watts uteffekt, vilket är brutalt mycket och kommer strömföra de flesta laptops. Inte väldigt krävande gaming-laptops, men du som har en arbetslaptop kommer antagligen få
full laddning genom den här samtidigt som du får bild och ljud. Till höger om den så har vi ytterligare en USB-C och här är tänkt för mobilen och har 15 watts uteffekt. Och längst till höger här så har vi serviceanslutningen som du förhoppningsvis aldrig behöver använda. Och är du inköpare för någon skola eller arbetsplats där det är krav på lås så har den även plats för Kensington-lås här höger om luckan för kablarna. Ergonomi då? Finns det någon sådan? Nej. Inte när jag sitter så här. Ergonomi då? Finns det någon sådan? Ja, det finns det. Det går att höja och sänka. Den går ja, så här mycket åt varje håll. Det var det. Nej då. Värt att notera med detta är att själva mekaniken för höj- och sänkningen sitter i själva skärmen. Detta är väldigt trevligt för det går nämligen att använda VESA-fäste och det ingår en adapter. Så även när du har till exempel väggmonterat den kommer den kunna gå att dra upp och ner. Väldigt, väldigt ovanligt och väldigt, väldigt trevligt att se det på den här skärmen. En annan sak som är värd att notera rent ergonomiskt är att när man för ner den så skjuts den fram lite. Alltså att botten kommer lite snävare mot dig. Så att man tittar lite snett neråt mot skärmen som är väldigt trevligt för dem som ofta tycker om att jobba och titta neråt på skärmen istället för att ha den rakt framifrån. Medan som man drar upp den här så har den en vanlig rak vinkel. Ljud då? Finns det det? Nej. Väldigt högt skulle jag säga. Ja, de här låter förvånansvärt bra för att vara skärmhögtalare och kommer nog funka för de allra flesta. Om man inte vill ha separata så duger det gott och väl med att köra de här. Extremt högljudda blir de. Kan ju höra hur jag pratar. Ni förstår, de blir lite väl högljudda om man maxar dem. Så spräng dem inte, är ni snälla. Men som alltid med skärmhögtalare så är det ingen bas. Men annars så låter de väldigt bra för att vara skärmhögtalare. Move on. Sist men inte minst så har vi en liten menyspak här nere som gör att man kommer åt alla möjliga inställningar. Men som sagt så är den fabrikskalibrerad. Så om du inte är duktig på det så kommer man antagligen bara förstöra det. Vem vet. Rör den inte. Eller så anpassar du den för ditt eget rum. Det väljer du själv. Men i alla fall väldigt smidig liten kontroll här. Ja, det här var Samsung C34-791T. Ytterligare en i raden av Samsungs väldigt trevliga ultrabreda skärmar. Precis som många andra av deras skärmar så är det en hybridskärm som funkar både för gaming och för produktivitet. Detta tack vare 100 Hz FreeSync 4 millisekunder tillsammans med väldigt, väldigt bra färger och ett väldigt trevligt format för att arbeta i. Men den stora nyheten är att den har Thunderbolt 3 som har 85 watt effekt så att man kan använda en enda kabel till sin laptop när man vill hoppa över från att ha en liten pytteskärm till en monsterskärm. Och det får avsluta vår genomgång av Samsungs nya monster. Vi ses i nästa video. De har fler monster på gång. Och de kommer vi definitivt göra video på. Så vi ses då. Här var Johan på Inet. Witcher, hej då.